Jag har alltså skrivit en bok som heter Klara kloster, Stockholm, Klara kloster och Kungsladegården. Bebyggelseutvecklingen runt Mälarens utlopp från 900 till omkring 1600. Med särskilt hänsyn till förhållanden i nationalstadsparken. Och det ni ser här, det är det första färgfotot av kung Magnus Ladulås donationsbrev den 11 september 1288 till Klara kloster. Originalet med alla de fina sigillen finns på Riksarkivet i Stockholm. Nationalstadsparken inrättades 1995 och det är den enda som finns, tror jag, i världen. I alla fall var det den första. Och det är ganska mycket känt om områdets historia efter det att det blev jaktpark, kunglig djurgård och framåt. Och dess biologiska innehåll är mycket behandlat. Däremot så vet man mindre om dess äldre historia, det vill säga det här från vikingatiden fram till omkring 1600. Och sen finns det något som heter kunglig dispositionsrätt som innebär att kungen i vid bemärkelse har rätt att bestämma användningen av området, och det skiljer den från vanlig kronomark, vilket har gjort att det stått emot en rad exploateringar som har hänt på andra håll runt Stockholm. Nåväl, när det gäller den äldre historien då, så finns det många konstigheter med folk som har försökt rekonstruera de gårdar och byar som fanns. Man har äldre bebyggelse som saknar gravfält. Man har gravfält som saknar äldre bebyggelse. Man har konstruerat storgårdar utan någon åkermark. Man har feltolkat namn på öar som fanns förut och så vidare. Så att min uppgift blev med hjälp av storskaliga kartor och gå igenom det äldre medeltida diplommaterialet, försöka få lite rätsida på det här. Och jag tänkte ge två exempel. Förut vid nuvarande Nobelparken där Strandvägen slutar mitt emot Djurgården så fanns den gamla Kungsladegården och den hette Vädla. Och då tolkade man det som att Vädla, namnet betyder vad, att man kunde vada över vid Nobelparken till Djurgården, vilket ni förstår var ganska knepigt eftersom det var ett par hundra meter brett sund och flera meter djupt. Däremot så finns det ett annat vadställe, och det vid Djurgårdsbrunn. Och där finns också ett gravfält som inte har kunnat kopplas till någon bebyggelse. Så när Kungsladegården bildades så avhyste man en del bebyggelse, bland annat det här Vädla, och så följde namnet med till Nobelparken. Men nu har vi korrigerat det. En annan sån sak är byn Unnaröra, som har placerats någonstans uppe vid universitetet. Och där finns till och med en väg som går från Stora Skuggan till universitetet som heter Unnaröra vägen. Men det visar sig att tittar man på kartorna så ser vi att vid Tegelviken fanns det ett gravfält, ättebackar och åkermark. Och där kan man med stor sannolikhet placera det gamla Unnaröra. Så kanske dags för namnbyte på den vägen. När man håller på med sånt här så kommer också en hel del bonusmaterial. Och i sånt material har varit förklaringen till namnet Stockholm. Språkvetaren Nils Gustav Stare, han skrev: det finns anledning att tro att namnet Stockholm kommer att förbli en språklig gåta. Skrev han så sent som 1988. Efterleden Holm, Holme, är inte så svår. Förleden Stock har varit knepigare. Och det har framkallats en rad hypoteser. Att det skulle ha rört sig om bistockar, om fiskeverk i form av ålstockar, att vattnet stockade sig vid Stadsholmen och att det fanns stockar i Mälarutloppet. Men förklaringen har gått efter två huvudlinjer. Den så kallade spärrteorin, det vill säga att utloppet var spärrad av stockar som var sammanbundna med kedjor. Och det här lanserades redan av Messenius i början av 1600-talet. Den andra teorin
har varit spångteorin, att det var en rad spänger som ledde över från Uppland, Attunaland, ner till Sörmland. Och de där har stridit om vartannat. Problemet med spärrteorin är att i så fall borde heta Stekholmen, vilket ju inte gör. Men den här låsningen till att det ska liggande stockar och antingen spärrar eller spänger, det har gjort att man har avvisat andra försök och man har hela tiden sökt förklaringen i namnet just till Mälarutloppet. Men går man lite runt i Sverige så hittar man många stockholmar som inte förmodligen är uppkallelsenamn. I Dalälven på gränsen mellan Gästrikland och Uppland så har ni en stockholme. Rör vi oss i de här trakterna i Göta älvs mynning, söder om Nya Älvsborgs fästning, så har vi en stockholme som förut hette Stockholmsskäret. Det var inte mycket träd på den. Och det är på gränsen mellan Hisingen och Askims härad, alltså mellan Norge och Sverige en gång i tiden. Vi kan gå vidare. En holme behöver ju inte vara omfluten av vatten. Det kan vara en åkerholme, va? Eller som i det här fallet en holme som heter Stockholmsstaven på en höjd i ett för övrigt flakt landskap. Och vad säger då de äldre kartorna om den här? Jo, vi har en bäck som är gränsen mellan Oppunda härad i Sörmland och Askes härad i Närke som heter Stockbäcken. Och där den bäcken slutar så finns det ett råmärke som heter Stockholmsstaven. Stav betyder också råmärke. Upplandslagen säger: där ej stenar kunna ligga så att man kan se dem, där skall en stång eller en stock skilja strandtegarna åt. Och Schlyter, som är mer trogen mot den äldre skrivningen, han talar om stång eller stocker. Alltså, ordet stock användes synonymt vid som stång, som råmärke. Men fanns det då någon gräns vid Mälarens utlopp vid den här tiden? Ja, Snorre Sturlason besöker Västergötland. Hörs det fortfarande? Ja, det ser så nollställd ut. 1219 Västergötland, och han har god kännedom om geografiska förhållandena i Sverige. Och han kallar Norrström för Stocksundet. Och det gör han alltså 1230, innan staden finns, innan borgen finns. Nåväl, varför kallar han det? Var det möjligen ett gränssund? I Västmannalagen så står det att våldsdåd eller tjuvnad som har begåtts under sjöfärder utanför Stockholm kunde lösas genom förlikning med skeppshövdingen, stamboar och alla roddkarlar. Man anar vikingatid, va? Under färd. Hade förlikning inte skett innan passagen av Stockholm skulle förövaren dömas efter sitt lands lagar. Problemet är bara det att från 1305 så finns det en skriftligt beslut på att gränsen mellan Sörmland och Uppland går i Årstaviken och i Grind, det vill säga Skanstull. Här har vi 1305 års landskapsgräns och inte där den borde vara, i Stocksundet. Men 1305 fanns staden Stockholm och Södermalm var stadens murbete. Backar vi däremot ett par hundra år så hittar vi runstenar på Stadsholmen, och vi hittar dem både av uppländsk karaktär och som i det här fallet sörmländsk karaktär. Och den här runstenen, den stod vid Söderport, alltså vid Slussen, och förmodligen så visade den gränsen för Årsta egendomens ägor norrut. Därför det finns ingen bebyggelse belagd på Södermalm. Och runstenarna står antingen i gränser eller centralt i ett område. Dessutom så har runstenen sörmländsk karaktär, samma med Halvdan har gjort runstenen i Farsta och i Tyresta. Kåkbrinken finns det ju en annan runsten, och den är av uppländsk karaktär. Och man har bara lite slarvigt sagt att den har forslats hit på grund av att man behövde en bra byggnadssten. Men det finns inget belägg för detta.
Däremot så finns det ett väldigt viktigt brev från 1288 av Strängnäsbiskopen Anund Jonsson. Och han klagar på Uppsala biskopen som har blivit förmanade av honom angående ön Insula Stockholm eller en del av den som tillhör oss och vår kyrka och som ju ligger innanför vår stifts gränser. Då denne herr Magnus, ärkebiskopen alltså, inte är nöjd med detta har han nyligen gått ytterligare över gränserna för vårt stift och försöker samtidigt för sig och sin kyrka tillskansa sig den förstad som nyligen byggts i vårt stift och det på det markområde som kallas Södermalm. Alltså, Anon sammanfattar nämnda ö Stockholm eller en del av denna och nämnda förstad tillhör oss och vår kyrka med full rätt. Det vill säga Södermalm, åtminstone en del av Stadsholmen, låg i Strängnäs stift och därmed Sörmland 1288. Och då har vi ju traditionen. I Solna kyrka så finns det en platta som en gång sattes upp på 1600-talet men sen så har den ramlat ner och satts upp igen. Och där står det, till denna socken, det vill säga Solna socken, har väl förr i tiden sträckt sig mitt in på Stockholms stora torg och så österut åt Blockhusudden så att Stockholms slott, Storkyrkan, Norrmalm, Ladugårdslandet, allt är på denna sockens forna område grundat, det vill säga Solna socken. Men Södermalm, Åsön nämns inte. Och sen, ni som har varit i Gamla stan på Västerlånggatan 27 har ju sett den här gränsstenen som sägs vara gränsen mellan Sörmland och Uppland. Och den kanske har mer relevans än man först har velat tro. För vi har alltså en landskapsgräns rimligen före stadens tillkomst som gick i Stora Segeleden, det som vi kallar Norrström. Antingen i gränssundet Stocksund eller över Stockholmen, gränsholmen. Vi har en gräns här också mellan Roslagen och det inre folklanden. Och jag skulle vilja säga att tills någon kommer på något bättre så talar både sakliga och språkliga skäl för den här tolkningen. Stocksundet är lika med gränssundet. Stockholm är lika med gränsholmen. Och gränsen då mellan Sörmland och Attundaland, det som senare blev Uppland. Och mellan Roden, Roslagen och folklanden runt Mälaren. Staden har tagit sitt namn av ön. Tack.